Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi sammanfatta år 2020genom att klassificera de 10 bästa ölen 2020 som jag har druckit. Det vill säga, jag har inte druckit alla. Druckit ganska många, försökt hänga med lite, men jag har såklart inte testat alla. Men av dem jag har testat så har jag gjorde det ganska enkelt för mig. Jag gick in på Untappd, kollade alla mina femmer rakt av bara. Skrev ner allihopa, funderade, hur ska jag balansera upp det här, hur ska jag göra, hur ska jag tänka och så. Så jag har gått igenom alla mina femmer 2020 och sen har jag sett och funderat och knåpat och kommit fram till följande lista. Det är ju svårt att, här förstår jag alla, att lagersegmentet till exempel har ju svårt att slå sig in bland de här fantastiska sur och ölen och stoutsen och iporna och allt som finns. Det är ju svårt för dem att komma in och lite enklare öl. Så enkelt är det på en sån lista. Men där får ni acceptera. Då får man ta en annan lista, utan det här är min högst personliga lista över bästa öl 2020 som jag har inmundigat i mitt tycke helt enkelt. Vi börjar ju nerifrån såklart. Är väl också den enklaste ölen på min lista. Är ju Hoppe Easter från brygghuset Finn. Otroligt trevlig i påskas drack jag såklart. Luktar precis som det ska. Skön brownies med lite mörk karamelltoner så att säga. Jag hoppas. Hej! Den är skitgod. Väldigt välhumlad, balanserad brunis så att säga, kan man väl säga. Jävligt trevlig, balanserad. Och det är väl den femman som otippat kommer in, kan man väl säga. Jävligt balanserad och fin. Och jag, nej men den uppskattar jag verkligen. Så det är väl den enklaste ölen som kliver in på min lista. Så enkelt är det. Jag har ju en ölkanal här, så jag måste ju dricka lite öl under tiden så att jag håller mig. Man blir lätt lite torr i halsen. Så 10, Finn Brygghus, Easter, Hoppe Easter heter den. Det är snart påsk igen, hoppas att den kommer igen. Om den inte finns klar här. Kliver vidare på nästa. Det är alltså en Inglorious Quad. Riktigt magisk öl här. Doften faller mig inte riktigt på läppen. Vi provar. Tjena. Ja, doften ljög. Titta, nu blir jag så här dum i huvudet när jag blir lycklig när jag dricker en öl. För 35 spänn tror jag inte du får en bättre öl på bolaget. Det var ju en belgisk stil från som helt otippat kunde komma in på den här listan. Otroligt god och prisvärd. Den kostar 35 kronor på bolaget. Och det är en belgisk kvadruppel. Vem fan trodde det för 35 spänn? Helt nytt bryggeri som gör den här. Och så var den sjukt god. Det är få som gör det. Därför måste den komma in på min lista här. På 9:e plats Inglorious Quad. 35 kronor. Sjukt bra. Sjukt bra. Bra tips. Hoppas de håller kvar på den. Den är den som kom högst i belgisk stil. Om man vill klassificera den så är den bästa belgiska jag drack 2020. 8. Plats 8. Svarte drack rök. Sjukt bra här. Inga konstigheter alls. Från Jack Daw Brewery, Uppsala, brukar ju göra suröl som ibland är så sura så de knappt går att dricka. Och ibland är det bara trolleri. Det här är inte riktigt något av det. Det finns syra i den, eller en surhet som är helt sjuk. Tillsammans med det här sinnessjukt rökiga var det en av vårens höjdpunkter. Kära bränt rök. Ja, det här är manligt. Det här är ju porr. Det var faktiskt tack Kent som kom hit och levererade efter en trip till Uppsala. Jag kan ta vägen förbi. Så vad är det du vill ha från Uppsala? Svarte drack rök. Så kommer han hit med den och så levererar den. Fantastisk, ja. Tack så mycket Jack då. Jättetrevligt. I röksegmentet kan vi också nämna Stallarholmens brygghus, den Håsta Mulatto Chili. Sjukt bra rök i segmentet. Det kom inte in, det slår inte Jack Daws här, men den var jävligt bra. Den var med och bubblade i det segmentet. Inga konstigheter där. Vi kliver vidare. Då kommer vi på första surisen på listan. Såklart så är ju suröl och stouts lite överrepresenterade här. Men det är för att de kliver in
Det blir ju lite bättre på det här viset. De går inte att jämföra sig med lager som jag har varit inne på. Vi har Berry Crush Sour. Jag har köpt den flera gånger faktiskt, eftersom jag köpte den först och testade och var helt magisk. Mm. It makes me happy. Ja, och jävlar. Här hade vi hallonchosmisk. Mm. Det här är jättebra. Ja. Vi bara tittade på varandra när vi drack den, sen bara what the fucking fuck. Sen har den funnits på bolag, så jag har köpt den flera gånger. Sjukt bra kvalitet. Det är alltså en kolla mellan Friends Company och Brygghuset Finn. Riktigt, riktigt bra. Jag har sett den dyker upp titt som tätt på bolagen, så att det är ett bra tips helt enkelt. Det är sjukt bra. Torr i halsen. Ska vi kliva vidare då? Då kommer, kan vi säga, på plats 6. Och det är bästa IPA:n för i år. Har varit faktiskt också skickad till mig av, jag kommer inte komma på namnet nu, tack så mycket. Från Universum, Alien Structure, sjukt bra IPA. Svart burk med lite sån här pixlat grej, jättebra koncept. Den var fantastisk. Det är många som har varit med i det här segmentet och testat, men det här var den IPA:n som jag tycker var bäst. Om jag skulle säga ett utlåtande bara på doften, så är det ju det här en sjukt bra öl. Supertight. Kvalitetsöl. Sjukt välgjord. Så bra komponerad så att jag blir... Nej, det här är en bra öl. Jag har druckit många IPA, DIPA och trippel och quadruppel DIPA. Jag har testat ett gäng från Equilibrium. Otroligt hög nivå, men jag kunde inte välja en. Samma från... Track Brewing, väldigt, väldigt många bra, men var jag tvungen att välja en, så väljer jag helst svenskt, och jag tycker den Alien Structure var riktigt bra. De har även en som heter Space Pant som var riktigt grym, men måste jag välja någon så får det bli Alien Structure från Universum. Årets bästa öl 2020, inte bästa öl, årets bästa IPA 2020 helt enkelt, Alien Structure från Universum. Tack så mycket. Sen kliver vi in på en historia för sig. Om jag säger Amundsen, då säger ni säkert Desert in a Can. Helt riktigt. Hela Desert in a Can-serien breakade ju 2020. Men hur fan ska man kunna välja en ur hela den serien? Det är ju, jag vet inte hur många det är, 5, 6, 7, 8 stycken säkert. Och de har släppt barrel-aged versions av den också. Och det är väl någon som är lite tråkigare, men de är jättebra. Jag kan ju inte plocka en ur den serien. Så vad gör vi då? Ja, då väljer vi en annan. Då väljer vi Amundsen Zygote, som också var jättebra. Balanserad, jättebra. Inte Desert-serien, men vi kan inte, ja, vi kan inte välja en. Så jag väljer på plats 5 Amundsen Zygote, den med geten där. Skitbra, för 49 spänn tror jag det är. Den kostar också. Bra pris. Men i Amundsen-serien, som sagt var, Destiny in a Can, den är jättebra. Det är svårt att plocka någon där. De som har varit med här som måste nämnas när vi pratar stouts, det är så här att jag har ingen nerd brewing med. Det är samma där som hela Amundsens Desert in the Can-serie, att det går för fan inte att välja en nerd brewing. Det är ju Sveriges bästa stoutbryggeri. Det går för fan inte att välja en. Så ingen kom med, men vi kan, måste nämna Nerd Brewing, punkt slut. Vi kommer inte med på listan, men det är fortfarande Sveriges bästa stoutbryggeri. Så är det. Jag fick välja att göra så helt enkelt. Då har vi ju fermenterarna som alla pratar om. Vi har ju Miss Maplelicious. Det doftar i alla fall gudomligt. Tja. Helvete vad gott det var. Jag vet inte, den är otroligt härlig. Den var svingod. Ja, nej, jag tänker inte fitta runt här, utan det är en femma. Gud, vilken härlig fruktighet. Bären var helt sinnessjuka. Det var ren witchcraft från fermenterarna. Det var inga konstigheter alls. Den var helt fantastisk. Den måste vara med. Tack så mycket fermenterarna. Det ni gör är magiskt. Och suröl-segmentet från er är ju... det är witchcraft. Så är det bara. Vi börjar bli torra. Fan vad jag pratar. Skål. Tio bästa ölen 2020. Vi kliver vidare. Tredje plats, pallplats. Möllis bryggeri. Brown Affy Sugar. Fantastiskt god. Massor med kaffesmak. Den Imperial Brown Ale.
så fyllig med sötman och det är lundsirapemojängen där. Det blir en otroligt välbalanserad god kaffetjusmiskare där. Och sen kan vi slänga ut en pik till Daniel att vi saknar dubbla bomban i kaffesegmentet. Men det har inte hört hit nu. Den kvalar in. Tycker jag har breakat jättebra. Många dricker den och den är fantastisk. Till ett dess, nu kommer inte jag ihåg exakt pris. Men den ligger väldigt bra i pris i det här segmentet. Du hittar ju väldigt få som är trevliga för det här priset. Och smakar så jävla mycket. Nu kommer inte jag ihåg exakt procenten. Men den ligger... Ja, pass på den. Men jättebra. Andra plats. Suröl igen. Snausarve Gårdsbryggeri. Bästa suris i år, helt enkelt. Och den heter ju alltså Sörili. Kallas för Irma, va? Sa vi inte det? Jo, jag tror det. En fantastisk suröl därifrån. Ja, den här är jävligt bra. Det här är ju ölporr. Det här är ju... Det här knullar i munnen. Fuck, vad gott. Jag har testat en hel del från Snausarve i år. Men alltså när jag drack den här, jag bara what the fucking fuck. Det var en sån jävla fullpottare så att den åker ju i cirklar mot de belgiska jag har testat i år. Det säger ganska mycket. Helt fantastisk lambicstil där. Riktigt jävla bra. Det är bara att bocka och buga. Kalle på Gotland där gör det helt fantastiskt. Vad har vi kvar då? Det är som sagt var årets bästa öl, och det vill säga årets bästa stout 2020, enligt mig. Valet har varit enkelt. Jag har ju snackat Destiny Can, jag har snackat Brown After Sugar, visst ligger en brown öl. Jag har snackat Nerd Brewing, men vem sticker upp? Vem sticker upp? Valet för mig har varit skitenkelt, och såklart är det den jag sitter och sippar på här. En liten tax skakar om sig här. Ja, nej, det är tack Stallarholmens brygghus. 2020 års bästa öl. Alltså Stallarholmens brygghus, Nyhudden Imperial Lakris Stout. Lakris Stout. You know it. That's porn. Helvete vad man har fått fram. Duktig munkänsla, och sen kommer den här sötlakrisen. Det här är den bästa lakrisöl jag har druckit. Det här är ölporr acid. Bäst. Mm. Alltså jag är blown away av den här, och den kostar 59 kronor också. Och för 59 kronor, vilken magisk stout får du ens då? Ja, du kan köpa magiska stouts för 100, 120, 200 spänn. 59 kronor lakrisporr. Det är 2020 års bästa öl. Den är helt fantastisk, och jag kan rekommendera alla de här på min lista såklart. Men när den här vart jag vart helt jag tappade benen när jag drack den. Den är så jävla bra, så enkelt är det. Och det för mig är ett lätt val. Det är bästa ölet 2020. Och om Stallarholmens fortsätter på det här viset, då blir jag ju glad. Med det sagt, så om allihopa fortsätter så här, så jättebra. Men jag måste välja någon, och jag har valt den här, och den är jag jättenöjd med. Det här var min 2020 års lista. Den bjuder jag på. Ni får gärna ha synpunkter, och det är säkert många som har. Skit jag i, det är jag som bestämmer, eftersom jag är bäst i hela världen, såklart. Gilla, dela, prenumerera och så vidare. Tack som fan för år 2020. Det måste ha varit ett fantastiskt ölår. Tyvärr inte mässor och sånt på grund av covid då. Men då har man fått dricka mer öl och bättre öl hemma, helt enkelt. Så är det. Tack allihopa, och framförallt Stallarholmens brygghus för den här förra årets bästa öl. Skål! Nu får vi ett ännu bättre 2021 ölår. Skål!